Då ska vi se. Jag ska förenkla det här. F av 2x plus 6. Och vad betyder det här då? Jo, det betyder att jag ska ersätta xet i funktionen f av x med det som står i parentesen. Alltså 2x plus 6. Så i det här fallet så får jag då f av 2x plus 6. Då ska jag byta ut det här xet här mot det som står i parentesen. Så blir det 3 gånger. Det här 2x plus 6. Sen har vi slut och sen blir det plus 2 här. Och vad blir det där? Multiplicera in 3 i parentesen. 3 gånger 2, det blir 6x. 3 gånger 6, det blir 18 plus 2. Så det här är 6x plus 20.